Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag så har vi lite ärenden som vi ska göra. Vi ska på second hand, vi ska på IKEA, rusta. Jag tror det är allt. Så ni får hänga med. Vi är hemma och har burit upp allting från bilen. Så här har vi det. Vi köpte den på Erikshjälpen i alla fall. För 150 kronor. Så den ska vi ha på badrummet. Sen i framtiden så kanske jag vill måla den eller något och byta knopparna. Men nu så länge så får den liksom se ut så här. Och sen så köpte vi trall. Som vi ska lägga på balkongen. Penslar. Lackfärg. Ja, jag köpte såna här som vi ska odla på balkongen. Och sen så köpte vi vindskydd. Två soptunnor. Sen en vitlökspress och en potatisskalare. Jag köpte svart lackfärg för att jag tänkte måla denna. Den är ju gullig här. Och sen så har Siri har bitit sönder den här och så. Så jag tänker, jag ska maskera denna nu. Och så ska jag ta ut den på balkongen och så ska jag måla detta svart. I get a little bit breathless. My thoughts are too big. Can I get some comfort please? I guess I should have been honest. A break to my heart. It's raining down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth. I know you don't wanna face it. You think it's too late. But I can see past the rain. Won't you let. Nu har jag satt fast all tejp i alla fall. Plus att jag satt en massa bitar i Selmas päls. Så, för hon tycker tejp är jätteroligt. Och så har varit jävligt jobbigt så jag satte dem på henne. Och hon har ganska kul med att försöka få bort dem. Kolla! Nej, men jag tror det var så. Sima, du har en tejpbit på tassen. Hon är borta! Hon har inte märkt den tejpbiten där än. Selma, du har inte tejpbit. Men jag har tejpat runt allting. Så fort jag satte dit en tejpbit kom den katt och drog bort den. Sluta. Och sen så tycker jag ska sätta papper här så att det liksom inte droppar ner på denna. Turn the page and burn it. Let's make up. Stars as our lighters and throw our problems in the flame. Throw our problems in the flame. Ett lag är målat. Så nu ska denna få torka och så får jag fortsätta senare. Vi ska ha kalas på lördag. För sen förlorar jag på söndag. Och vi blir typ 9 pers. För det är hans familj som kommer. Så jag vet inte. Jag tror inte vi får plats vid vårt bord. Detta runda man kan ju ta ut mitten delen. Så att det blir längre. Så jag tror nu vi får rota fram vårt andra bord också. Så bordet blev så här. Om man vecklar ut det. Jättesmart. Vi behöver det andra bordet också. Och ja. Här är vårt förråd. Bordet är längst in där bakom allting. Thank you.
Nu har jag grävt mig in till bordet. Jag tror att jag ska gå igenom flyttlådorna som jag tog ut. Se vad som ligger där i. Och ja, men typ sortera om det. Och det kanske är någonting som inte ens ska ligga där den ligger och sådär. Denna lådan här var lite så halvskum. Där ligger typ kläder, en tavla och hyllplan. Sen man, alltså det där är inte stabilt. Kolla här. Titta här. Hej katten. Vad gör du? Ni måkar lösa. Tanken här inne sen, alltså Siri är där under. Ja, men tanken här inne sen är att vi ska köpa någon form av lagerhylla och sätta mot den väggen där. Så att vi kan sätta plastlådor och sånt där. Så att det blir mer yta och sen även liksom, ja men att sortera bland alla grejer. För nu ligger allting hull och buller. Det enda som är något så här bra här är i de här trådbackarna. Så här har vi, ja men här lite så här inredning som inte används. Såna här köksartiklar och sånt här som går åt. Ja, vardagsgrejer och nytvättade handdukar. Det luktar jävligt gott här inne för att vi har vår låda med tvättmedel. Så det luktar bara tvättmedel här inne. Sebbe har en sån här låda. Som han köpte. För jättemycket pengar. För att han är nörd. Och i den här lådan så ingick det såna här bilder. Som jag har tänkt att jag ska köpa tavelramar till. Rama in dem. Och sen sätta upp tavlorna där på den väggen vid hans dator. Och sen typ sätta upp någon hylla. Så att man liksom kan, ja men typ ställa lådorna så här. Jag hittade två grejer som behöver försås innan jag ska plantera ut det på balkongen. Det får jag göra någon dag. Det var bara de här två. De andra grejerna jag hade kunde man så direkt. Så det får jag syssla med någon gång. Det är väldigt mycket kaos just nu. Jag tänker att jag ska nog tömma den här lådan. Och sortera upp det bättre. Men jag satte alla krukorna här i alla fall. Så man kan se vad vi har för någonting. Jag har faktiskt tömt två flyttlådor. Så att vi kan gå ner och slänga dem sen. Jag har tröttnat nu på den här jävla förrådsröran. Så jag tänker jag ska dammsuga lite snabbt här i badrummet. Och så ska jag sätta in den nya byrån vi köpte. Nej men kolla. Så nice det blev. Jag tog den växten som vi har haft i sovrummet. Tänker den står bättre där. Två ljus. Doftpinnar. Nice. Jag tänker att jag ska lägga in alla mina brun utan solprodukter och sånt här i en låda. Jag har redan fyllt en. Den översta med ansiktshanddukar och sen bindor och sånt här som man liksom vill ha när man sitter på toa. Men att jag ska ha brun utan sol här. Vi köpte ju de här soptunnorna också på Ikea. Så den ena ska jag ha under mitt sminkbord så jag kan slänga saker där. Och sen den andra ska vi faktiskt ha här till katternas leksaker. Just nu har vi det i en sån här trälåda. Men den trälådan ska jag faktiskt ha ute på balkongen sen. Ska först måla den. Men sen ska jag ha den där ute. Jag tänker att alla leksaker ska i här. De är ganska duktiga på att tömma den här lådan. Alltså typ om de vill leka med någonting så är de ganska duktiga på att plocka upp det.
Så. Det är en sån här jag har tänkt stryka på de lådorna för jag vill ha lite mörkare färg. Jag köpte det här för 2 år sedan. Har aldrig gjort det. Jag tänker att jag gör det sen när jag ska gå ut och måla lager nummer 2 på pedestalen. För jag satt... Alltså den var torr till... Ja men alltså ni vet när man pillar på den sen den torr. Var den efter 2 timmar. Så jag satt timer på 4 timmar. Och tänker att jag kan måla lager nummer 2 då. Det borde gå bra för det känns som det behövs typ 3-4 lager för att det ska bli bra. För att den var ganska så... Icke pigmenterad den där lackfärgen. Nu har jag gått in, jag har suttit jättelänge där ute och målat. Jävligt kallt faktiskt. Det blåser ganska mycket på vår balkong. För vi har ju inte satt upp något vindskydd eller något sånt än. Men vi har köpt en del av grejerna idag. Så trallen inköpt, vindskydd inköpt. Så nu behöver vi bara beställa katnät. Och sen så ska Sebbes pappa hjälpa oss att bygga någonting. Så att det är så bra ut. Jag... Jag tänkte sätta mig här och titta igenom den här boken. Jag har lagt en liten ansiktsmask. Så den ser helt galen ut. Jag ska på den här i 10 minuter. Var är min mobil? Jag måste sätta timer. Jag kom på, alltså denna veckan är så stressig. För imorgon ska jag iväg till mina föräldrar. Kommer vara borta hela dagen. Egentligen hade jag behövt vara hemma och städa och fixa. För vi ska ha kalas i övermorgon. Men jag ska iväg i alla fall. Kom på nu att mitt hår är jättefettigt. Men jag kommer inte hinna tvätta det så jag får ha det uppsatt så här imorgon också. Sen måste vi stressstäda och baka 2 tårtor. Så kan det gå. Jag ska försöka gå upp lite tidigare imorgon så att jag hinner fixa lite på morgonen. Och Sebbe ska också iväg imorgon. För han ska på en middag. Så det är liksom ingen som är hemma och kan fixa heller. Så det suger. Men jag ska i alla fall ha på ansiktsmasken och sen så ska jag gå och lägga mig. Det är väldigt svårt att tvätta ansiktet här. Det är någon som har barrikerat vasken. Jag har fixat för mig. Ska äta en macka lite snabbt och sen så ska jag bege mig mot tåget. Jag ska till Trelleborg till mina föräldrar. Och så ska jag äta middag där. Och Sebbe ska följa mig till tåget. Så jag får lite sällskap. Hejsan. Helvete vad skit du är. Kolla. Sigge, Sigge. Nej. Kom Olle. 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 Hej. Vad mycket rabarber. Jävlar. Han tröttar en.
Jag är hemma och vi har flyttat bord så att de står bra imorgon. Så här har vi byggt ett litet längre bord. Sippe! Var är du? Ja. Sen får vi plocka in min pedestal som är färdigmålad. Ska vi ta bort maskeringen. Får se hur det slutgiltiga resultatet blev. Stop it bitches! Här Selma tar... Nej Selma! Det är farligt Tova! Selma tycker det är jättekul. Nej! Jag hade med mig lite grejer hem. Bland annat den. Den gjorde jag när jag gick i skolan. Den vasen och kvistarna och den ljusgrejen. Nu är det här jävligt stökigt. Jag har inte städat här än. Men en till sån vas. Ja, det var det. Och nu ska jag ta av mitt smink. Bli inte rädda, jag har inga ögonbryn. Jag har passat på att städa lite i badrummet i alla fall. Så det är lite mindre att göra imorgon. Jag tror jag ska sätta in den här bysten här inne. Jag tycker den passar ändå in i, alltså i badrumsmiljö. Jag skulle egentligen tvätta håret idag, men det får bli imorgon. Jag får gå upp tidigare, typ 4-8 och tvätta håret. För att jag är jättetrött. Och jag måste tvätta håret, vänta typ en timme och sen så ska jag färna det och det tar typ en halvtimme. Så nej, det får vänta. Jag ska faktiskt ta och lägga i lite sån här Olaplex i håret så jag får sova med det. Lite behandling. Nu när jag åkte tåg ner så var det någon som var så jävla förkyld. Och jag bara... Vad gör du här på tåget? Vad gör du? Idiot. Alltså mitt hår är så fettigt. Och det är jätteäckligt för att jag har ju sån här budgie foam tårhampor som jag inte tycker om. Och så tänkte jag då, ja men jag ger den en chans till. Lägger i det och förnar håret liksom. Men alltså, det blir bara massa produktuppbyggnad. Och typ mjäll. Och håret är fortfarande lika fettigt som innan. Ska jag göra en knut kanske? Så jag inte smetar ute på kudden. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal och glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!